Hej och välkommen till min pratstund som första gången kommer att visa en online-match medan jag pratar. Så det här är Call of Duty Black Ops med multiplayer-kartan WMD som ni ser framför er här. Jo, jag tänkte prata om lite nyheter jag läst om den senaste tiden. Så vi börjar med att ett nytt Call of Duty-spel ska visas upp här i maj. Enligt hemsidan Game Reactor så ska den gå med titeln Call of Duty Blacksmith. Men det visar sig vara ett rykte och det står så här. Nästa Call of Duty ska visas upp redan i maj och har för närvarande utvecklingstiteln Call of Duty Blacksmith, rapporterar PlayStation Universe. En anonym källa ska dessutom ha berättat för AllSP att nästa del blir uppföljande till Call of Duty Modern Warfare 3. Sledgehammer Games ska stå för utveckling medan Infinity Ward och Treyarch får vänta på sin tur i rampljuset. Det avslöjade Activision när man nyligen förklarade sin strategi som går ut på att varje studio får 3 år på sig att utveckla sina respektive titlar. På så vis säkrar man en årlig Call of Duty-lansering. Så, vad tycker ni? Är det här en bra idé av Activision? Jag känner mig osäker. Och därmed Blacksmith, vad kan det syfta på för något? Ja, vem vet, det är ju bara en arbetstitel så vi vet än så länge. Så, tycker ni att det släpps för ofta ett Call of Duty-spel? Tycker jag lite grann att det görs faktiskt. Ungefär som varje sportspel som släpps, FIFA och NHL, ni vet. Det är inte bättre att de kanske tar ett uppehåll med något år eller så, eller ja. Vem vet. Så nästa punkt är ju topplistor. Ni märkte ju att jag gjorde en topp 30-lista över tecknade tv-serier som jag tog en cirka en vecka med 6-7 timmar om dagen för att genomföra. Så jag är verkligen glad över att den gick. Så jag har lite andra topplistor. Det kan bli lite så här små topplistor som topp 10 spelserier och som en idé för att göra lite intresse och lite intressanta listor. Så ja, vem vet, det kanske kommer snarare. Men en topplista som jag skulle vilja göra senare år, det är topp 30 filmer. Så men jag avvaktar med det än så länge för att vänta på efter filmer som går nu under det här året. Så ja, och det där med filmer har ju annonserats en massa. Så för några veckor sedan så såg jag en trailer på den kommande Teenage Mutant Ninja Turtles som får premiär i sommar och jag blev väldigt förvånad över, till skillnad från tidigare filmatiseringar. Så det ser verkligen intressant ut, så jag undrar, hur kommer den här att bli? Det återstår att se. Så andra filmer, ja, det var väl Rainbow Rocks, eller ni kanske vet att jag är Brony, så det här är ju uppföljande till den där filmen Equestria Girl som jag gjorde recension på för ett tag sedan. Så ja, jag undrar varför ska de fortsätta göra en fortsättning på den där förra filmen. Och finns det en anledning varför Twilight ska tillbaka till den där människovärlden efter att ha utfört den hon gjorde i förra filmen? Så vad ska man tro på, vad är anledningen? Så det återstår att se. Så jo, jag har funderat på det där med pratstunder de kommande veckorna. Det är så att det är att E3-mässan går den här månaden och jag tänkte mig att jag ska börja kolla lite på trailers, läsa artiklar och från utvecklarna vad de presenterar för något. Kanske inte alla, men vissa, på att se hur många jag hinner läsa och se massa trailers. Och jag undrar vad vi får se i år för något. Kanske får vi se lite mer information om det nästa Call of Duty-spelet. Eller jag undrar också, kommer vi få se någon information om ett kommande Hitman kanske? Eller det är något som jag undrar, om det kommer någon uppföljare eller kommer det ta något år? Eller ja, så ja, vad mer hade jag på tankarna? Jo, online-matcher kommer jag spela lite då och då. Jag spelar ju jämnt, så det beror på. När jag vill spela in något beror på hur skicklig jag spelar. Jag vill lägga ut bra, så som ni ser framför er. Så där small det. Så ja, vad annars kunde jag säga? Nu har jag nästan
sagt det jag skulle säga på pappret här, så ja, det blir ju lite online-match i mina kommande pratstunder, så är det tänkt. Jag har sett många människor som gör sånt på YouTube, så jag tänkte mig jag försöker göra lite sånt då. Så om ni är intresserade att spela med mig, så spelar jag i nästan alla Call of Duty-spel på PlayStation 3. Det senaste spelet, Call of Duty Go, spelar jag på Wii U. Så, ja. Hur ofta jag spelar, det varierar under dagarna. Beror på hur jag känner mig för. Kanske ser jag en film ena dagen, andra är att jag spelar något. Det andra är att jag kanske ser något TV-program, eller... Eller så håller jag på och tittar på något roligt på YouTube, eller... Ja. Så... Jag borde väl närma mig slutet av det här. Det är ju... Nej, det är mycket tid kvar, alltså. Här var något som jag upptäckte när... En motståndare som kommer alldeles strax här. Och där fick jag i alla fall en challenge. Och nu så åker jag med en radiostyrd bil. Och där laggade ju konstigt. Var är du? Fick dig. Så, om du undrar vad det är för emblem, så är det så självklart Ghostbusters som jag har på emblem på Call of Duty Black Ops. På Call of Duty Black Ops 2 har jag massor av emblem som jag har gjort. Och där finns en Ghostbuster-lager, men den ser inte riktigt bra som den är. Som jag försökt göra, så... Jag har gjort massor av emblem, som bland annat Rainbow Dash. Och så har jag gjort Toronto Maple Leafs-loggan och olympiska loggan och ja. Och nu så kommer vi nära slutet här. Jag hoppas att ni har haft det trevligt att se min första pratstund med online-match. Och tackar för den här gången då. Hej då. Good job, team. Stand by for further orders.